Ja, Sten. Nej, det var så nära. Talk to it. Tell it that you're beautiful. Play day. Kolla där. Tack. Oh, nice. Oh, bitch. Här är schemat. Pausa. Mäskligt. Så här, om du är små. Ser du något intressant? Ja. Wow. Ja. Internationella panelen med finska, danska, norska youtubers. Oh, han! Oj, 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 vad det är. Gud vad härligt, ni var liksom, ni vill dra igång showen direkt, vilket jag förstår. Vi kommer dröja lite, typ en kvart till. Vi har gått runt och delat ut lite smoothies. Vill ni ha fler? Volta. Vi delar jättegärna ut smoothies, de är så himla festliga. Men som sagt, om en kvart ungefär. Så sitt här, kommentera lite, mys lite, det kommer bli fantastiskt. And for you English people, the show is gonna start in around 15 minutes. So sit tight and enjoy the show. Thanks so much. Vi känner oss väldigt hedrade över att ni är här. Och jag känner att jag håller den här mikrofonen och gör så här hela tiden. Ni får leva med det. Vi har ju en fullspäckad dag här framöver oss. Det kommer hända hur mycket grejer som helst. Om ni bara visste Jesus Amalia. Och så kommer ni på scenen. Det kommer Fat Freddy också. Mer om den sen. Jag tänkte att vi kunde gå igenom det här lilla programmet som ni alla har fått. Vi har lite ont om program också, så håll i de där programmen hårt så att ni vet vad som händer. Nu har vi ju avslutat ett lite härligt glittrigt mingel som det står i schemat. Jättefestligt. Och så småningom kommer jag lämna över micken till vår fantastiska VD Vigo som kommer berätta lite om vad som händer här på stället. Så att ni alla får reda på hur bra det går för oss, för att det går väldigt bra med det. Vi har också lite internationella youtubers här som vi är jättestolta över här. We have some international youtubers here and we're so proud to have you here. Woo! A big applause! Vi ser en fab för Freddy verkligen. Jäklar, vad kul att se er allihopa. Man fattar ju, det är svårt, man ser ju hur många tittare vi har tillsammans, hur mycket prenumeranter och allt det där. Om ni tittar bara på de fantastiska siffrorna här. Tillsammans har vi 7,3 miljoner prenumeranter just nu. So we got 7.3 million subscribers together, that's amazing. Woo! Och vad som kanske är ännu häftigare, det är ju att ni här inne har 50 miljoner visningar i månaden tillsammans. Det är helt otroligt när man liksom, och man fattar inte det, men nu när man ser er här tillsammans så börjar man liksom inse det lite mer. Jag är då, flesta känner mig kanske till mig, jag är då VD för Splay. Och vad gör då en VD för Splay? Ja, det kan vara allt möjligt, från
att planera splayday tillsammans med hela gänget till att sitta och liksom ta hand om tråkiga fakturer, gå ut och träffa annonsörer och försöka få annonsörer att vilja samarbeta med er och sådär. Men det kan vara... Nej, nu ska du få. Now you shall get some exclusive footage here. Kommer du till DreamHack också eller? Ja, ja. Det är priceless. Vi ska trycka upp bilden. Har ni köpt dem kanske? Vi kör så då. Du får lägga på lite musik så ser ut som att det är en musik. Wow! Okej. Okay. Var har du köpt det här monopodden? Ebay. 40 kronor. Ebay på 40 spänn. Det är fan värt. Jag hade ju en sån här och sen så hade jag med den på Valborg. Vilken mäskrum också. Det är helt... Jo, men jag hade ju en sån här GoPro 1. Så hade jag med den på Valborg i Lund.